Välkomna till en ny uppföljning på Gravid vecka för vecka. Då har jag alltså gjort vecka 24 och hela vecka 25. Och tiden bara springer iväg, helt ärligt. Tiden går så jäkla fort. Man vill bara stoppa tiden. Och som sagt, ni som inte har sett den tidiga uppföljningen så kan jag länka den här ovanför. Där jag berättade också om föregående vecka och allt det där. Vi ska även kika vad vi har gjort för någonting. Vecka 24 ska vi se. Så var vi ju och kollade på dem också vecka 24. De såg jättefina ut. Inga konstigheter. De växer på som de ska. De är lika stora. Vår högra är lite mindre, men de har samma magsäck och allt det där. Bara pyttelitet mindre huvud. Men man, sånt där har man ju koll på varje gång vi går dit, så därför gör vi så många ultraljud. Så de är ändå samma storlek, så det är inte någon fara i sig, om man säger så. Sen där också vecka 24 så var vi även på tvillingkurs som vi hade bokat till. Så det var väldigt skönt att bara prata om tvillingar och allt det där. Mycket vet jag och Robert redan sedan innan, eftersom att vi båda är väldigt duktiga på att läsa på och allt det där. Så vi båda visste en hel del. Det var lite andra saker också med andning och hur man ska amma med V2 och allt det där. Som var intressant att se och lyssna på hur man ska göra allt det där. Och även kul att träffa andra tvillingmammor. Jag var yngst av alla tvillingmammor, eller tvillingpappor också för den delen. Så det var lite kul, inte att jag är så förvånad. Jag är 25, om ni inte vet det. Och sen, så sagt, så har vi ju den här gender-revealen som vi hade bara för någon dag sedan. Så nu vet jag vad det är för någonting i magen. Det vet ni säkert också. Nu kände jag också pick precis. Det vet ni också säkert. Om inte, så länkar jag ovanför. Jenny bilen här, ni måste se den. Den är så himla mysig. Men det är ju som sagt två små pojkar jag har i magen. Det är helt otroligt. Alltså helt galet. Jag har en ballong här också ifrån genderbilen. Och självklart måste det ju vara boys. Det kan inte vara bara boys. Så vi har skrivit, eller de har skrivit ett S också. Så att det är helt otroligt. Alltså det är, nu blir det lite mer verkligt vad man har i magen. Alltså vad är som pickar för någonting. Eller när de håller på att vända sig. När magen håller på att forma sig och allting. Så är, vet man nu att det är två små killar som håller på där inne. Alltså det är vi som, eller vi, jag trodde största delen av graviditeten än så länge att det har varit tjejer hela tiden. Lite upp och ner att det har varit killar, men tjejdelen har tagit över mer. Ibland har jag tänkt att det kanske är pojkar, men det är, jag blev superchockad över att det var två killar, vilket känns super kul också. Självklart är det. Det är bara att huvudsaken de är friska, så är man lycklig. Sen om det är pojke eller tjej, det har ingen betydelse. Man blir lika glad oavsett vad. Men att nu veta vad det är för att din magen gör allting så himla mycket mer verkligt. Det är helt fantastiskt att nu veta att nu ska vi få två små pojkar. Snart, det är maj helt enkelt som de här kommer vilja komma ut. På ultraljudet idag, vi var där idag innan jag spelade in det här. Så allting såg också bra ut. Vår här är lite mindre, men de växer på som de ska. Så det är ingen skada eller så som man behöver gå in och göra ingrepp för att, eftersom de har samma moderkaka, så måste man då göra ett ingrepp för att lasa bort någonting. Vi går inte in på det. Bara för att det betyder att den andra tar mer näring än den andra. Men eftersom de här är så himla
likväxande, om man säger, så är ingen skada skedd. Och just nu är det super mysigt, för nu när jag pratar så brukar de picka på lik extra, alltså sparka. Alltså nu känner jag dem hela tiden medan vi pratar. Och ni måste ju också få se magen, hur de ser ut. Jag såg att magen inte syntes så bra. Man ser inte stor den här. Jag är som sagt i vecka 25. Med de här enäggstvillingarna, eller enäggspojkarna. Så att de växer på. Verkligen, och det är så himla mysigt. Men man känner att magen börjar bli stor. Men det märker man mer när man böjer sig, när man sätter sig, att det är någonting i vägen. Eller jackan går inte att stänga längre. Eller så. Men som sagt, om 5 veckor så har jag en lika stor mage som om jag vore i vecka 40 med ett barn. Så den är väldigt häftig när man tänker på det sättet. Så att det är helt mysigt att ha den här magen. Och när de håller på och buffrar och vänder sig och allt det där. Det är helt otroligt. Så jag tänkte bara inflika här tills ni kommer tillbaka nu. Magen finns och det är så kul. Det är så många som bara, nej men du är inte så stor. Du har så liten mage och allt det där. Man säger, ja men om jag hade haft ett barn i magen så skulle jag varit dubbelt så mycket mindre. Så att ja, magen är stor. Så det är lite kul när människor säger så. Sen vet jag inte om de säger så för att jag... Kroppsmässigt så har jag ju inte svullnat upp eller så än så länge, man vet ju alldeles sen senare. Än så länge så är jag i kroppsmässigt detsamma. Det är magen som har vuxit, så jag vet inte om de tänker att jag är väldigt liten i mig själv för att jag inte har svullnat upp än så länge. Ingen aning. Men det är så kul när alla som ser magen ska säga vad de tror att det är. Men nu är det som sagt 2 pojkar i magen och det är obeskrivligt och vi kan inte vara annat än lyckligare. Man är så himla himla tacksam över att få bära de här 2 pojkarna. Det är verkligen en gåva att få bära tvillingar. Att jag och Robert ska få vara deras föräldrar och allt det där, och bara den här delen att få bära de här 2, finns ingenting mysigare, alltså verkligen. Så är, jag är, lever på mål just nu, är otroligt, otroligt lycklig. Och gendervilen blev superlyckat. Som sagt, alla ballonger, alla gäster och alla våra vänner och familj och allt, de skämde verkligen bort oss med prylar och allt det där till tvillingarna. Och all god mat var det, och var det lekar. Nej men det blev jättebra, allting var så himla bra. Jag har även de här 2 tvillingarna. Ja, bra. Ja, alltså det... Jag kan inte sticka hål i dem. Fan, det känns ju hemskt. Så jag har tagit med mig alla de här ballongerna. Ja. Annars, än så länge, mår jag fortfarande väldigt, väldigt bra. Inga konstigheter, inga ryggont, inga besvär, inga sura uppstötningar. Jättelätt graviditet än så länge. Jag frågade min barnmorska, eftersom jag har fått utslag på mina armbågar. Så frågade jag min barnmorska om det har någonting med graviditeten gör, att man är lite känsligare i hud, vilket det har. Man är känsligare i hud när man är gravid. Så skrattar vi allihopa, både jag, Robert och barnmorskan, att det är min enda graviditetsbekymmer, att jag har lite att jag blir, vad heter det? Att jag har fått utslag på armbågarna. Sen migränen, himla himla skönt. Som sagt, jag är ju sjukskriven. Och migränmässigt på det planet så är det ingenting. Jag har fått två tillfällen har blivit nu. Men som sagt, nu går jag in i 3:e veckan. Jag har inte ens börjat den 3:e veckan ledig, om man säger så. Så att nu har det bara gått 2 veckor med sjukskrivningen.
Och då har jag haft migrän 2 gånger. Men som sagt, jag behöver inte spänna huvudet, eller det är ingen stress på det sättet. Så att än så länge har det gått riktigt, riktigt bra. Mer, vad har hänt mer? Vecka 24 också, så jag tror det var första gången, så vet jag inte. Men det var första gången i alla fall jag läckte råmjölk också. Vilket också blir lite extra tydligt då, att så här, det är inte långt kvar innan de här 2 pojkarna kommer. Det är helt otroligt. Så att det har börjat komma. Sen också ultraljud idag, som vi pratade om, så gjorde vi, då är vi på ultraljudet där en timme så att säga, så går vi igenom båda lika mycket och allt det där. Och så här även, så ville han även göra ett vaginalt ultraljud även på mig, eftersom att den vänstra var väldigt långt, långt ner, som man såg på skärmen, så ville han göra vaginalt ultraljud för att se hur och mäta hur det såg ut där nere. Men den var i alla fall inte, det var inga signaler om att de ville ut i alla fall. Han ville göra det, att kolla vaginalt, eftersom att den här vänstra låg väldigt långt ner. Vilket inte var några bekymmer om det, så att de får stanna kvar här länge till, så att säga. Och nästa vecka ska vi ju till barnmorskan och allt det där. Veckorna rullar på, och nu känns det betydligt mer verkligt när det är pojkar som säger, som sagt, att man får mer bild av vad man har för någonting i magen och allt det där. Och sen har vi fått jättemycket saker, så att säga, av våra vänner och familj också, från genderreviren. Alla små bodys och alla kläder och allt det där. Det känns så himla verkligt nu att de här kommer. Ni hör, jag är helt upprepar mig flera gånger. Det är bara för att det är så himla mycket. Det är otroligt. Men som sagt, än så länge mår jag toppen, verkligen träna på som vanligt och allt det där. Och så kör vi fler såna uppföljningar, men nu som sagt så vet jag, och nu vet ni också ni, vad det är för någonting. Många trodde att det var små tjejer, men det är små killar. Så det var det första jag säger på när vi springer här luft. Eller färgbomben. Jag säger att det är små snoppar. Det är för att jag och en vän pratade om det. Att när man är gravid med en kille, eller killar som jag är, att det är så sjukt att kroppen har bildat små snoppar. Okej, det är sjukt hur den har bildat alltihopa. Men att man har det i magen. Så min första reaktion, det var, det är små snoppar. Så det var en lite rolig reaktion, det jag säger i första ögonblicket. Men som sagt, vi kör uppföljningar. Och glöm inte att prenumerera. Så får ni ha det så fint och ta hand om er och allt det där. Ha det fint!